zooma in kajake. Den är ju här. Nästan framme i Geiranger. Alltså, okej. Så mina damer och herrar, då är det också har vi kommit till Geiranger och det är som rätter på dagens utslut och möte i reception. Gamla klotter. Vi tittar på listan. Så ska vi ta personen här, möter vi på däck 4, förhållande på däck 4. Och så ser vi ibland att det är kandidater. Ska vi gå ner på däck 4 så ska vi gå på små båtar som ska föra oss i land. Båtarna är som skyttelbåtar som tar 100 personer ungefär. Här kan inte gå ända in i hamnen. Hej Alex, nu är vi snart framme.